Sådär. En cirkel har medelpunkten i origo och diametern 10 längdenheter. och det här, det här betyder ju att cirkelns radie är fem längdenheter. Sådär. Och punkten XY ligger på cirkelns rand. Och jag ska visa att det här sambandet gäller för punktens koordinater. Så, där. Okay. så då sätter jag ut en punkt helt godtyckligt i det här koordinatsystemet. Jag sätter ut den här punkten här. då. Och så Sen så har ju den här punkten en X-koordinat som är x, jag vet inte vad den är för någonting och en y-koordinat som jag inte vet, den är y. Sådär. Det som jag visste det var att cirkelns radie är fem längdenheter. Så en linje här från punkten som ligger då på cirkelns rand och den här punkten här, medelpunkten, den är då lika med cirkelns radie. Så den här längden är 5. Sådär. Och då kan jag konstruera då en rätvinklig triangel. Ska se om jag får till den. Jag kan dra en tunn linje rakt ner här. Så. Sådär någonting. Och så sen dra den här lite ovanför strecket så syns den förhoppningsvis lite grann. Så den här längden här det är detsamma som y-värdet för den här punkten. Så den är y. Och den där är X. Och då har vi en rätvinklig triangel. Och då har jag ett Pythagoras. Sats då. Ge. Att det här är ju en katet i den här rätvinkliga triangeln. Och det där är ju den andra kateten. Så jag får att X i kvadrat plus y i kvadrat är lika med den här radien här som är 5 som är lika med 5 i kvadrat och 5 i kvadrat är 25 så x i kvadrat plus y i kvadrat är lika med 25 vilket skulle visas så där och eftersom att jag använt godtyckliga punkter här x och y så spelar det ingen roll om punkten finns här om den finns i andra tredje kvadrant eller fjärde kvadrant någonstans. Jag kommer fortfarande att få det här sambandet.